Hej och välkomna tillbaka till min kanal. Idag så ska vi köra en sminksnack-video. Jag ska bara ta på mitt lilla hårband. Det är även väldigt stökigt i bakgrunden. Men ni får faktiskt leva med det idag för jag orkar inte städa undan det. Och jag håller lite på att typ så här göra om i sovrummet. Så jag håller på att möblera om lite så att här ser lite kaos ut just nu. Och jag försökte ha kameran på andra hållet så att jag fick typ garderoberna i bakgrunden. Men ljuset blev jättekonstigt så det blev inte bra, så jag fick skrota den idén. Så nu så lägger jag bara primer på ögonlocket för jag tänker att jag ska göra ögonen först. Och jag frågade er, ja men om det var något speciellt om ni ville se och så. Jag fick två förslag på vad för sminkning jag kunde göra, och den ena var så här full glam sminkning och den andra var typ vardagssminkning. Men jag känner att jag kör lite mer på full glam idag, för att det var jättelänge sedan jag sminkade mig alltså mycket. Alltså jag är så paranoid för jag kan inte röra sladden till mikrofonen för då stänger mikrofonen av sig, så jag är så rädd för att liksom röra mig överhuvudtaget där. Men jag tänkte att jag går direkt in på ögonen. Och jag kommer använda en palett från Nabla som ser ut så här. Nabla Cutie Palette. Den ser ut så här inuti. Jag har även en till Nabla Cutie Palette, nummer 1. Den här som ser ut så här. Så jag kommer använda båda för att jag vill ha några av de här nudfärgerna. För att det finns ingen sån färg i den andra paletten. Nu när jag spelar in den här videon så är det faktiskt kväll. Anledningen till att jag har morgonrock på mig, det är för att jag har en kroppsmask på mig. Så jag la på den för inte så länge sedan. Och så hade jag ju då tänkt att jag skulle spela in den här videon. Så tänkte jag, ja men då tar jag på mig morgonrock och så får det vara lite så här, lite mer chill vibe. Men jag börjar med den här färgen i alla fall. En fin övergångsfärg. Innan jag går in med det andra. Alltså jag ser inte så jättebra för min spegel är så långt ifrån mig. Och den här skuggan, alltså den har inte samma vad ska man säga, samma, alltså det är ingen vanlig ögonskugga den här jag använder, utan det är en, vad heter de? Det står inte här på paletten, men det är en sån här speciell formula som Nabla har på några av sina skuggor. Så att den är typ, det är nästan som att det är en krämögonskugga, men ändå inte. Det är typ som en hybrid mellan en krämskugga och en vanlig liksom pressad skugga. Men jag tycker om båda de här Nabla paletterna väldigt mycket. Tycker framförallt om storleken för de är väldigt lätta att ta med sig. Och så tänker jag att jag går in med den här lite mörkare färgen. För jag vill skapa lite djup. Okej, denna penseln var inte så bra till detta. Den var lite väl för fluffig och utspridd. Så jag hade typ fått ögonskugga överallt om jag hade fortsatt använda den. Den här är lite mer kompakt. Gud vad varmt det är. Jag sitter precis vid ett fönster och vi har kvällssol. Så solen lyser in här och värmer på. Och sen så har jag även min studielampa igång som också lyser på mig. Så det blir ganska varmt här. Så något sådant. Sen så tänker jag att jag ska lägga en färg över ögonlocket. Och jag vill gärna använda den här rosa. Den blir faktiskt väldigt fin på ögonlocket. Som ni ser. Den syns verkligen. Jag tycker den här nummer 2 paletten. Den är verkligen så här perfekt sommarpalett. För som ni ser. Alltså jag tycker verkligen denna skriker sommar. Så suddar jag ut kanterna lite bara med den fluffiga penseln som jag använde innan. För jag vill ändå att allting liksom ska typ
blandas in i varandra. Jag tycker inte om när det är massa hårda kanter som man ser väldigt tydligt. Det är typ samma typ med cut creases och sånt. Jag har gjort mycket det själv och det är jättemånga som gör det så här, men jag är lite så här bara, jag tycker inte om det, för att jag tycker inte om när det liksom inte är en övergång i ögonsmink liksom. Det är lite så jobbigt att se på, tycker jag. Även fast det liksom kan vara fint, så tycker jag ändå det är jobbigt när det liksom är så här en hård kant som liksom stoppar allt. Ska jag försöka bygga upp lite mer mer djup. Vi gör en liten fransk markering så länge, för att jag vill inte ha eyeliner, men jag vill ändå ha någonting liksom vid mina fransar. Så jag kommer använda Linda Hallbergs Infinity Palette. Oj vad äcklig den ser ut, jag har spilt jättemycket skit på den. Och så tar jag den här mörka. Så gör jag en liten fransk markering här längs med fransraden. Och jag tycker egentligen bara om att göra liksom i typ, från mitten av ögat och utåt. För jag tycker inte om att lägga här inne, för att jag tycker min ögonform blir ful då. Jag tycker det ser bättre ut om jag bara gör här ute. Men det är ju lite vad man själv känner för och tycker är snyggt och så. Jag såg nu här i spegeln att min skugga var inte så jättefint blandad. Jag tycker att vi lämnar ögonen lite och går över till att börja göra basen. Jag kommer använda den här primern. Detta är Revolutions Pore Primer. Min kamera vill inte fokusera. Liten, typ utjämnande primer. Jag är ganska typ så här ofräsch i hyn just nu. För att, jag har ju gjort min hudvårdsrutin i morse och smörjt in mig och haft SPF och sånt, men klockan är liksom typ så här 8 nu, så det var ju ett tag sedan. Man ska inte lägga smink på en sån här dålig bas, men nu filmar jag bara och ska tvätta av detta sen, så det får faktiskt vara så idag. Ännu en gång har jag glömt att blöta min sminksvamp, så det behöver jag gå iväg och göra. Nej, just det! Jag har faktiskt en ny sminksvamp som jag ska prova, för om ni har tittat på mina vloggar så var det en dag jag tappade min sminksvamp i stekpannan när den låg i disken. Så jag var tvungen att slänga den, och så hade jag sett i en sminkgrupp som jag är med i på Facebook, där det var någon som tipsade om sminksvamp från Maxi, kostar 39 kronor, så jag köpte mig en sån. Så jag tänker att jag ska gå och blöta denna och så ska jag prova den idag. Jag tänker att jag ska använda en foundation som jag liksom inte så använder så jätteofta. Så detta är Revolutions Conceal and Define Foundation. Och den här tycker jag faktiskt om väldigt mycket. Anledningen till att jag inte använder denna är för att båda färgerna är för mörka för mig helt enkelt. Men jag tänker, eftersom vi sitter här och filmar idag och jag inte ska gå någonstans, så spelar det inte så stor roll om min foundation är för mörk. Som ni ser så är den väldigt mycket för mörk för mig. Jag tror det ser bättre ut i kameran faktiskt än vad det gör i verkligheten. Min kamera är inte så bra på att hantera kontrast och sånt, så det ser lite konstigt ut. Jag måste säga det att sminksvampen, när jag blötte den, den växte väldigt mycket, måste jag säga. Jag blev faktiskt väldigt förvånad, och den är väldigt mjuk. Nu använder jag lite mer foundation än vad jag brukar göra. Det funkar när man filmar, för typ allt smink ser bra ut på kameran. Det tog mig sjukt många år att inse det. För jag har alltid varit så här bara, varför ser mitt smink så kakigt ut? Och varför ser det ut så bla bla bla? Jo, det är för att jag har tittat på YouTube-videos. Och då ser alltid sminket skitbra ut. På grund av liksom studiebelysning och sånt här. Och så tittar man på det man själv har gjort
och så ser det för jävligt ut. Men om man sen ställer sig i studiebelysning själv och tar bilder, så ser man ju att det ser ju bra ut i kameran, men inte i verkliga livet. Och det tog mig så sjukt många år att inse det. Och liksom trodde att det var jag som gjorde fel och så. Vilket man kan säga att jag gjorde, för att jag har använt... Fan vad jag stammar. Jag har använt alldeles för mycket produkt på mitt ansikte. Så mycket som jag använder nu behöver man inte ha. För det ser oftast inte bra ut. Alltså jag gillar den här sminksvampen. Den var faktiskt väldigt behaglig att använda. Och jag tycker resultatet blir fint. Sen så kommer jag även gå in med den lite mörka nyansen som jag har. F8. Och använda... Den var inte så himla mycket mörkare alltså. Men använda lite som... som bronzer. Kommer detta bli någon skillnad ens? Det var inte en stor nyansskillnad, ska jag säga. Lite kanske. Det blir nog bra. Vi får hoppas det. Jag ska faktiskt gå över direkt till att jag har rouge. Alltså jag älskar ju krämprodukter. Liksom foundation. Använda en mörkare foundation som bronzer. Och sen kräm rouge. Jag har inget kräm rouge. Så det jag alltid använder, det är läppstift. Så jag har det här från Neve Cosmetics i färgen Plum Cake. Ser ut så här. Ser väldigt mörkt ut. Och det jag gör är att jag... ja, men tar ut det så här på handen. Och så använder jag en liten sminksvamp. Doppar den lite så här och tar av lite. Sen så applicerar jag det som ett krämrouge. Och det här läppstiftet ger ett himla fint lyster också till ansiktet. Så jag tycker verkligen om att använda detta till rouge. Och sen så får man också liksom... ja, men en produkt som man kan använda till mer än en grej. För egentligen så tänkte jag att jag skulle slänga de där läppstiften för typ som den här färgen. Alltså jag skulle aldrig använda det precis. Men nu har jag använt det hur mycket som helst. Bara att jag inte har använt det på mina läppar. Så gillar jag att lägga upp det lite så här i pannan också. För jag tycker allting smälter ihop lite bättre då. Samma sak på näsan. Så ska vi köra lite. Alltså ljuset är så dåligt. Det är helt sjukt. Jag ber om ursäkt för det. Men jag tycker vi kör lite concealer. Och jag kommer använda Essence Stay All Day 16 Hour Concealer. Tycker inte om den ens jättemycket. Tycker den ser lite konstig ut på huden. Men... men vi använder lite av den idag. Jag har faktiskt på senaste tiden slutat att använda puder till ansiktet. Så jag tänker faktiskt att det ska inte göra idag heller. Särskilt nu också när jag har en sån här himla matt foundation. Så kommer det bara se ännu torrare ut om jag ska hålla på och slänga på ett puder också. Så jag tycker... det är för skit. Jag tycker att vi nöjer oss med det här. Och jag har ju väldigt, alltså fet hy, väldigt oljig hy, så min hy blir liksom fettig efter ett tag. Men jag känner faktiskt inte att hållbarheten på min foundation har blivit mycket sämre när jag slutat pudra. För det var det som jag var mest rädd över, att inte använda puder, därför jag har missbrukat det i flera år. Jag hittar inte min highlighting-pensel, men jag kommer använda Fan Milky Way highlighter från Linda Hallberg Cosmetics. Nej, men det är därför jag missbrukat puder i alla år. För att eftersom jag har fet hy, och alla säger liksom, ja men om man har fet hy så måste man använda puder. Och jag har liksom känt ett sånt stort behov av att använda det. Och så en dag så provar jag att inte göra det. Och jag såg inte någon större, alltså... någon större förändring. Så efter det så har jag typ slutat med puder helt. Den här highlightern är så himla fin.
Det är typ ingen som har den här paletten som nämner att den här highlightern är så fin som den är. Alltså jag tycker verkligen om den. Den ser lite... Jag ska gå över med den här andra lite mörkare ovanpå. För nu tog jag en lite mörkare foundation. Så den ser lite så typ ashy ut. Om man är lite mörkare. Men om man är väldigt ljus så tycker jag att den där Milky Way ser väldigt fin ut på huden. Så jag brukar använda den när jag är lite blekare. Och sen så är det även väldigt fint att först gå in med den här lite mörkare. Och sen på vissa ställen i ansiktet ta Milky Way och bara liksom gå och lägga den liksom allra högst upp. Där man vill att det ska synas lite mer. Eller till exempel som typ här på nästippen. Låter det som jag pratar om det där chokladet. Inte det vi ska lägga i ansiktet. Det är synd att det är så dåligt ljus. För man ser inte sminket så bra. Men jag tycker att vi övergår till ögonen igen. Och försöker avsluta. Så då går jag in med den här penseln igen och den här mörkare färgen. Och jag tycker om när det är väldigt så här typ smoky under ögonen. Så jag brukar ju ta ner min ögonskugga, alltså väldigt långt ner. Sen dessutom så kan jag täcka mina rynkor under ögonen med ögonskuggan. Jag vill även ha en liten highlight i delen av ögat. Så då kommer jag faktiskt använda samma highlighter som jag använde till ansiktet. Så jag tar den här färgen Milky Way. Och applicera här inne. Vill du gå ut? Tänkte även ta upp en sak. Men alltså nu vill hon gå in. Nej, men jag tänkte ta upp en sak som jag faktiskt har fått ganska mycket kommentarer om. Särskilt när jag lägger upp liksom typ matvideos och sånt här. Och sen så fick jag även en. Ja, men som ville att jag skulle ta upp det i en sån här video. Jag ska fixa mina ögonbryn också. Alltså hon får sitta där och klösa. Jag orkar inte hålla på med henne. Nej. Och det är alltid att jag får frågor bara. Är du inte vegan? Du var vegan förut. Är du inte vegan? Bla bla. Ja. Ni fattar. Alltså jag hatar att fylla i mina ögonbryn. För det blir lika fult varenda gång. Nej. Så jag tänkte liksom. Ja men ta upp det i den här videon. Och förklara läget. Och jo. Jag var vegan. Jag var vegan. Fan vad jag stammar idag. Jag var vegan i mer än 2 år. Och ja, alltså det var när jag tog studenten och började jobba. Så passade inte det riktigt min livsstil mer. För att på mitt jobb som jag hade då, då liksom, för jag jobbade på ett äldreboende, då åt vi ju liksom med vårdtagarna liksom. Så vi åt i fokus med dem och vi åt lunch med dem och sånt. Och då var det ju så att då åt jag ju av maten som serverades. Och jag har liksom aldrig någonsin gått tillbaks till att äta liksom kött och så. Utan det som jag började äta, det var ju helt enkelt mejeriprodukter. För till exempel, ja men som till fokus när vi åt och sånt, så åt jag ju liksom typ en macka. Och så hade jag vanligt smör på. Och till lunchen så var det ju alltid, ja men typ potatis eller något sånt. Så då åt jag potatis och typ någon sås till och grönsaker. Så det är egentligen det enda som jag liksom, ja men tog in i min kost som inte var veganskt. Det var ju då mejeriprodukterna. Och liksom, jag åt inte mycket mat alltså när jag var hemma liksom, utan ja, när jag jobbade typ. Och sen så blev det inte jättemycket mer mat för mig. Det är ju liksom mycket det med att ja men att det inte fanns tid till att välja något annat och heller inte ork. Så då blir det liksom det att jag åt det som serverades, förutom att jag liksom inte åt kött och sånt då. Och sen samma sak när jag ja men började jobba på IKEA. Där fick man ju frukost varje dag. Så, eller fika, man jobbade kväll.
Och då var det liksom en bulle med ost på. Så då åt jag ju det liksom. Men sen så har jag liksom, alltså mat vi lagar hemma och sånt är ju till typ 96% veganskt alltid. Det är bara det att typ smöret vi har är liksom laktosfri Bregott. Och ibland mjölken vi använder är också laktosfri. Men vi köper ju typ i princip bara liksom mjölkfria produkter eftersom det är vad jag liksom vill äta. Och sen så är ju superlaktosintolerant och då är det ju bäst att hålla sig borta från sånt också. Jag står ju liksom fortfarande för att jag tycker att ja men vegansk mat är det som är bäst för en och det som jag skulle vilja liksom äta 100% veganskt igen som jag har gjort innan. Så som livet ser ut just nu så funkar inte riktigt det. Alltså jag säger liksom inte att senare i livet att jag tror väldigt starkt på att jag liksom kommer återgå till att äta liksom 100% vegan. Eller nej, det ska jag säga att det tror jag faktiskt inte att jag kommer göra. För att om man är vegan så ingår det också i att till exempel inte äta honung. För att det kommer från ett djur. Och jag ser absolut inget fel med att äta honung. Så nej, jag kommer aldrig någonsin bli 100% vegan igen. För att det finns vissa saker som jag tycker att som jag inte tycker det är något fel på att äta. Alltså det är nästan bara, det är typ bara honungen jag syftar på då. Eftersom det inte är vegan så kan man inte säga att man är 100% vegan då. Om man äter honung. Så nej, jag kommer aldrig någonsin bli vegan igen. För att jag tycker att man får lov att äta honung. Men det är ju verkligen alltså någonting jag alltså strävar efter varje dag. Att försöka liksom göra växtbaserad kost. För att man behöver inte äta annat. Men det är egentligen alltså anledningen till att jag liksom så här började äta liksom mejeriprodukter och sånt igen. Det var helt enkelt för att livet ändrade sig och man har väldigt mycket mer tid när man bara går i gymnasiet och chillar runder som jag gjorde. Och sen när man börjar jobba så märker man att man har inte så mycket tid och då kanske man väljer att prioritera annat. Och då blir det mycket så att det blir maten som blir sämre helt enkelt. Jag äter mejeriprodukter ibland, men det är liksom inte dagligen och inte särskilt ofta. Ja, köper inte jättemycket mejeriprodukter och sånt här. Men sen liksom samtidigt, om vi är någonstans så typ man bara, ska vi ha en glass? Alltså självklart om det finns ett helt växtbaserat alternativ så väljer jag ju det. Men om det inte gör det så kan jag ändå liksom sträcka mig till att äta det. Och det kunde jag absolut inte för. Och det är helt enkelt för att jag är mycket latare nu för tiden. Och jag väljer att typ bortse från mina egna principer för att jag tycker det är jättefel. Jag tycker det är jätteäckligt att äta kött och jag tycker det är jätteäckligt att äta mejeriprodukter och jag fattar inte hur man som människa kan välja att göra det. För att jag tycker verkligen det är jätteäckligt och det är jätteäckligt att stödja en sån industri. Men jag gör det själv. Vilket man kan tycka vad man vill om. Men det är så det ser ut just nu och Och det är liksom på den banan som det blev. Som det blev. Och jag tror ju väldigt mycket att om jag till exempel hade typ jobbat med något annat och liksom inte måltiden och så här ingick så mycket i sitt arbete och där man typ inte fick någon rast och hann att äta liksom, så tror jag nog ändå att jag hade hållit det längre. Då kanske jag till och med hade ätit liksom 100% växtbaserat just nu. Men ja, så blev det inte. Och sen, typ så här, när man väl har börjat
vad ska man säga, typ rucka på principerna, så är det väldigt lätt att typ hamna i dåliga rutiner och sen inte ta upp de bra rutinerna igen. Alltså jag vill ju verkligen så här, ja man börjar äta bara växtbaserat sen igen, men sen så är det så himla mycket annat i livet just nu som jag prioriterar högre än, ja men min kost. Så det är liksom inte prio ett just nu. Så någon gång kanske det kommer komma att det blir liksom 100% växtbaserat igen. Men jag kommer inte säga att jag är vegan bara för att det är så himla mycket saker runt omkring det som typ är fel att göra. Som inte stämmer in på livsstilen och som som bara blir fel. Så det tror jag faktiskt aldrig någonsin att jag kommer ge mig in i igen. Jag tänker en liten läppfärg och då kör jag Linda Hallbergs Fantastic i färgen Pink Opal. Jag älskar det här läppstiftet. Det är liksom som ett som ett färgat läppar som väldigt bekvämt att ha på sig. Lätt att applicera och fin färg. Nu blev mina ögonbryn jättefula igen, men jag har ögonbrynskris. Alltså jag vet inte hur jag ska fylla i dem. Så vi får leva med att de ser ut så här helt enkelt. Jag skulle vilja ha lösögonfransar, men alltså jag har typ inga. Jag hittade ett par här när jag tryckte i en låda. Jag vet inte alls vilka det är. Alltså ser ni? Nu vill den inte fokusera, men fy fan vad mycket det kom ut. Det var inte bra. Jag önskar typ så här att vi hade haft ett kattfritt rum. Där man kunde ha typ så här smink och typ kläder. Så att de inte behövde vara i evig katthårighet. Men det funkar ju inte. Jag önskar att jag hade köpt naken katter. Innan jag sätter på de här fransarna så ska jag bara spraya mitt ansikte med lite så här spray. Detta är Balance Me Hyaluronic Plumping Mist. Så jag... Åh, denna misten. Det sprutar så jävla mycket på en gång. Tycker inte om den. Det är liksom så en jätteaggressiv spray. Jag sprutar alldeles för mycket här så nu rinner min foundation. Torkar. Snälla torkar. Så ska jag bara sätta på mina fransar. Jag kommer inte filma detta för att det blir ändå aldrig bra på video. Så kommer jag tillbaka när fransarna är på. Jag har haft en jättekonstig vinkel under hela tiden jag har filmat. Jag har typ filmat uppifrån. Jag ändrade lite nu så nu ser det lite mer normalt ut. Jag passade även på att kamma igenom mitt hår bara. Kolla där. Min eyeliner färgade av sig. Jag försökte så att täcka bandet med eyeliner på lösögonfransarna. För att det var typ grönt glitter på dem. Men ja, det gick inte så bra. Och så döljer vi min bleka hals. Men jag tycker jag ska visa er lite närmare. Så att ni kan få se. Jag tycker faktiskt inte att min foundation ser så förjävlig ut som jag tänkte mig. Med tanke på att min... Basen som jag applicerade min foundation på var hemsk. Det var typ torr hud. Och sen så har jag använt en jättematt foundation. Och ja, ni fattar. Det borde se jävligare ut än vad det gör. Men ni får lite close-up bilder. Alltså jag kan tyvärr inte få bort den här fläcken med eyeliner. Så den får vara där. Här har ni huden. Den ser ändå inte så jävlig ut. Nu har jag visserligen lampor på och sånt. Men ja... Ögonsminkningen, jag tycker det är fint med den här rosa att den tittar fram lite så här vid fransarna. Det var inte jättefina fransar heller. De ser lite off ut på mina ögon, men det var de jag hittade. Detta är typ den mest misslyckade sminkvideon som jag någonsin har gjort. Det är fan ingenting som har gått rätt. Jag hoppas att ni har tyckt om den här sminksnackvideon även fast den var skit. Glöm inte att prenumerera på min kanal om du inte redan gör det. Glöm inte att lämna en kommentar innan du lämnar videon. Ni får ha det så jättebra. Så ses vi i nästa video jag lägger upp. Hejdå!